Bjørn og alle barn, velkommen hjem til Oslo og Gardermoen. Her hjemme klokken 2:30. Og vi bør sitte ned med sikkerhetsbeltet fastspent til spes at symbolene med sikkerhetsbeltet har slått. Ta gjerne en titt rundt omkring så at ni ikke glemmer når personlige ägodelar ombord. För er små som har fått ett extra säkerhetsbälte och en flytväst så vill vi lägga dessa synliga i stolen innan ni lämnar planet. Vi i besättningen tackar så mycket för oss och hoppas att ni har haft en fin flygtur med Tuifly Nordic och att vi ses igen när ni ska ut på ferie.